till en stund och se dig omkring. Se på alla människor som springer runt om dig. På stans olika gator, gränder och torg. Tänk om någon av alla dem stannade till för att fråga just dig om livets innersta mening, glädje och sorg. Varifrån, varifrån kommer vi? Och vad i all världen gör vi här? Och säg mig, vart är vi på väg? Vi på väg. Jag kan du ge ett ärligt svar? Fast mark att stå på en väg att gå. Eller står du lika frågande själv? Varifrån, varifrån kommer vi? Och vad i all världen gör vi här? Och säg mig, vart är vi på väg? Vi på väg. Och vad i all världen gör vi här? Och säg mig, vart är